höra nejver sin lösning gastendur lovar uppskotnen. Vi har inte ända där kan han säga. Men jag får väl lite så där. Det som kanske lite schysst så det kom. Akademi är faktiskt med en av jaktsamlaren. Också som öliga Einfeld. Så jag började att läsa universitet i Holland, Rotterdam. Så var jag sammanshållande där var jag professor för engelska öken, grädde från sina fackon här i to boskapsföreningar och marknadsföringsfest. Det här är riktiga folk som grädde från Tyra Öch. Så det är en professor som var professor i logistik som arbetade för Rotterdam Havn. Och i föreläsningen säger han att det är kajer i Europa som är på det största kappningen i Rotterdam Havn som är näst största i Europa. 1 Hamburg, 2 Hirschas, 3 färger. Här var en professor i Holland som sa potentialen i färgen. Egentligen var det tar sig dra sig om eka intöger. Det tillsåg den största och fastan och i tillfälligstjälten. Här tjänar någon som säger att man kan tjäna pengar på en lösning. Här tjänar så i Norrlandsgräsna så såg vi att 2008 var det 83 tankerskip. 2009 var 140 tankerskip. Och 2010 var 202 tankerskip i första köret. Vi ser bara för att 20%. 20%, eller var en blåpass hälften av snö i de första kajkat av bunkra eller till lös. Så inte jag får. Vi är snö, uppskottet ner. Så kommer det att se det lovarklar att det kommer in. Att så står den där så är det man till vildalet. För att få lös och för att inte lös. Vet jag att man gör det lov så byter det vägen kalmar uppe. Så ser jag att det skulle ha lös. Det är också en sammanhang mellan Vinnemar och kommunerna, hur prisen är. Men jag ska också lova för det att er personliga och fackfolk för att så vidare till Jetland. Det heter 8 IVA är störst potentialen och jag har alltid samlade vid lättingstum med vinnarna skulle realisera potential. Tack för det.